Så, jag ska förenkla det här. Det jag börjar med att göra det här det är faktiskt att skriva ut de här båda parenteserna. 4 minus 2x, 4 minus 2x, sådär. Och här x minus 2. Och då ser jag att ur de här båda parenteserna så kan jag bryta ut en faktor 2. Men det som händer då är att jag kommer att få den här siffran här kommer att bli positiv och den här som innehåller X kommer att bli negativ. Men jag vill ju att X ska bli positivt. Så det jag gör då ur en av de här parenteserna Det är att jag bryter ut ett minustecken också så jag bryter ut minus 2 i den ena parentesen Men bara en 2 i den andra parentesen. Så att jag gör minus Två, så, där i första. så då byter jag också tecken på de här. Så då blir det eh, plus x kvar. Och så blir det minus 2 kvar. Och nu kan vi tänka en gång så att jag har gjort rätt. Om jag tar och multiplicerar in minus 2 i parentesen. Minus 2 gånger x, det är minus 2x. Och minus 2 gånger minus 2, det är plus 4. Okej, okay, det där blev rätt. Och nu så tar jag bara ut en 2. Så nu blir det en tvåa parentes. Och då blir det två minus x kvar. Sådär. Och där x minus två. Och anledningen till att jag inte bröt ut minustecknet. Det var ju att jag bara hade en sån här. Så då ser jag att den och den går att förenkla. Så kvar får jag då minus två gånger två. Det är minus fyra parentes. 2 minus x. Så där. där har vi svaret i den där uppgiften. Och om man vill här så kan man ju också ta och multiplicera in den här minus 4 Och man kan också göra så att minustecknet försvinner genom att multiplicera in minustecknet i den här parentesen. Och skulle vi multiplicera in minustecknet i parentesen. Så skulle vi byta tecken på de här och då blir det x-2 minus 2 där. Så där. Då skulle svaret se ut så där. Så något av de här svaren skulle jag föredra. Det beror lite grann på vilken väg, man har, vilken väg man har valt. där. Men det är sagt. I det här sista så blir jag också av med ett minustecken här. Och det är ju alltid fördelaktigt att ha så få tecken som möjligt. Så troligtvis så skulle jag svara det där då.